Vi skjuter ju osynliga skott för att få ner burkarna där. Det är inte så kul med osynliga skott, det vore lite roligare om de syntes. Det ska vi fixa nu. Vi ska skjuta laserstrålar och vi kommer att använda oss av en pryl som heter Line Renderer för det där. Line Renderer tar och ritar en linje mellan två punkter i världen. Jag tar och gör ett litet exempel så kan vi då se hur det här med line renderer funkar. Jag tar min vanliga scen. Nej förresten, vi tar och gör en ny scen. I våran nya scen så kan vi göra ett litet plan. Tar och skalar upp planet. Och centrerar planet så där. Så nu har vi ett plan i mitt plan så kan jag väl ge ett litet material på planet så att vi inte allting kan bli vitt här. Vad har vi? Vi har ett mörkt plan så jag vill skapa mig en eh, kub. Och eh, kuben vill jag sätta i nollpositionen. Så. Där nu är kuben i noll, noll. Vi tar och sätter den direkt i nollpositionen så att vi visserligen inte ser halva men då landar den i nollpositionen. Jag vill skapa mig en ny kub och den här nya kuben vill jag flytta bort några steg. Låt oss säga minus tre på den här så att den landar lite längre bort. Vi tar båda våra kuber och lyfter upp dem en liten aning förresten så där. sätter dem så att de faktiskt är precis ovanför marken. Så vi har nu två stycken kuber. Eh, mellan de här kuberna vill jag då skapa mig en linje, så jag tar under en av kuberna och trycker på add component. Den komponenten jag vill lägga till heter just line renderer och jag ser nu här i sidan att jag har fått upp massvis med nya val som gäller för den här linjen. Linjen vill veta exempelvis positioner som den här linjen ska gå emellan. Den vill veta lite information om linjen. I det här fallet ska den vara en enhet tjock och det ska den vara hela vägen. Jag kan här ändra den här från att vara en rak linje till att vara en kurva som kanske börjar något sånt här och blir högre och högre Så för att sluta i en viss bredd. Jag kanske vill att den ska börja kraftig och sen snabbt minska ner och sen snabbt öka upp igen och så vidare. Jag kan i det här diagrammet rita precis så jag vill att den här tjockleken på den här ska vara. Eh, vidare så kan jag då lägga texturer och framförallt material på en linje. Jag kan på det sättet göra mig en linje som blir kul som kanske till till exempel emittar ljus och så vidare för att skapa en riktig laserkänsla av det hela. Men om vi nu börjar med att rita en linje från positionen där den här kuben är. Vi tittar på vår kub. Den är i position 0,0,5,0 0, 0 och den andra kuben är i position och 0, 0. Om vi tar och går in under vår line renderer och lägger in de värdena från 0, 0, har jag redan glömt av var den befann sig, 0 och en halv. Så, nu går den ifrån mitten och den ska då åka till minus 3 och en halv och 0. Man får nästan titta här i början. Så, nu har vi då gjort en linje mellan de här punkterna. Än så länge så ser det ju inte det här riktigt ut som en linje mycket på grund av att den är så himla tjock. Om vi tar och smalnar ner den lite grann så ser det mer ut som en linje. Jag kan högerklicka på den här och berätta lite grann om hur jag vill ha ändpunkterna på linjen, hur tangenterna på linjen ska vara, om den ska vara platt, eller om den ska vara broken, om det ska vara smooth på den och så vidare. Jag kan trycka på Edit Key för att skriva in exakta värden på hur tjock jag vill att den här ska vara. Jag vill använda mig av den här Line Renderer för att göra en linje mellan mig och det jag träffar helt enkelt. Vi hoppar tillbaka till våran vanliga scen där vi faktiskt håller på att jobba. Vi kan till och med strunta i att spara den gamla scenen. Så nu vill jag då rita en linje som ska skjuta när vi helt enkelt skjuter på den här. Så återigen så går vi in på vår player. Och jag vill nu lägga till en sån här line. Så jag trycker på Add Component och väljer Line Renderer. Jag får då upp all information som finns om en line. Det som vi är mest intresserade av är ju naturligtvis våra punkter här. Varifrån ska linen gå och till vilken koordinat ska den sluta? 0 är där det börjar och 1 är nästa punkt. Jag kan lägga på fler punkter och göra det här till en lång linje som går mellan flera olika poster naturligtvis. Men låt oss börja med de där två punkterna. Så nu har vi en line. Jag vill inte att line ska synas hela vägen. Det blir lite fult så jag tar och stänger av min line och så kontrollerar vi den här linjen istället via kod. Så vi hoppar in i våran eh, kod och skapar oss våran linje. Line renderer my line skapar vi oss. I startfunktionen behöver vi ta reda på den här linjen. Så i startfunktionen så tar vi helt enkelt och säger my line. My line är lika med get component. Och komponenten som vi vill hämta in är ju såklart våran Line Renderer. Så nu har vi gjort oss en referens till våran Line Renderer. Efter de här sakerna som vi har skrivit ut här, vi skulle kunna ta bort våra debug-utskrifter. De behöver vi ju inte eftersom vi vet att vi faktiskt träffar i rätt punkt så att säga. Vi lägger till en force på vår position också, men jag vill ju skapa mig den här linjen när vi har tryckt på knappen. Så vill jag då att linjen ska skapa sig när vi trycker på knappen eller när vill jag skapa linjen? Vi kan ta och när vi trycker på knappen så skapar vi våran linje så efter eller inuti våran Get Mouse Button Down så efter vi har gjort det här med att skapa våran race och så vidare, där tar vi och lägger våran linje. Så linjen syns inte bara när vi har träffat någonting utan linjen syns när vi har skjutit helt enkelt. Vi kan väl ta och sätta lite saker för den här linjen. Linjen vill ju veta framförallt positioner för det här. Positionen som linjen utgår ifrån, det vill säga positionen nummer 0, ska ju vara där vi är just nu. Set position och eh, första punkten är ju där vi befinner oss just nu, det vill säga transform.position Andra punkten på vår linje, set position och andra punkten, det vill säga punkt nummer 1 på vår lista, är ju där vi har träffat. Så om vi säger hit.point eh, Så har vi reda på punkten där vi har träffat helt enkelt. Så när vi trycker på knappen så får vi variabeln ifylld med information om vad vi träffade och framförallt var. Så nu har vi då skapat linjen. Nästa steg blir helt enkelt att slå på linjen. Myline.setvisible, eh, eller enabled, är true på den där. På det sättet så slår vi i programkod på den här linjen, den här bockrutan. Den trycker vi på i programkod. Vi är nöjda än så länge, så vi hoppar tillbaka till Unity och trycker på play-knappen för att spela upp det där. Jag springer runt och trycker. Och jajamensan, där skickas en linje ut. Varje gång som jag trycker på knappen så skickas linjen ut. Det här var inte speciellt vackert. Linjen finns ju kvar i all evighet. Jag ser, om jag skjuter en linje här bortifrån, så kan jag då se var jag stod när jag sköt. Och linjen är kvar hela tiden, så att säga. Jag vill ändra två saker. Dels vill jag göra linjen mycket smalare. Och sen så vill jag att den här ska försvinna efter en stund. Vi tar och fixar det där. Eh, göra linjen smalare. Ja, det var enkelt. Vi högerklickar på vår punkt, edit key, och säger 0,2 bredd exempelvis. Något sånt där. Vi tittar på spelet återigen. Ja, nu blev linjen Klart mycket smidigare. Vi får en lila linje eller en rosa linje. Det här är på grund av att vi inte har något material på den här. Vi Skulle kunna göra ett litet material som vi tar och kallar för eh, skottmaterial. Hur ska då skotten se ut på den här? Vilken färg ska vi skjuta? Vi kan väl skjuta blåa skott exempelvis. Eh, på min player så har jag nu en line renderer. Line renderer kan ha ett material. Jag drar mitt skottmaterial till min line renderer. Tar och minskar tjockleken lite grann på linjen och eh, testar hur det där ser ut. Ser betydligt mer ut som ett laserskott om du frågar mig. Men vi har fortfarande problemet med att eh, Linjen finns i all evighet kvar. Jag vill ta bort den där linjen efter en viss stund. Så det låter som en sak som vi gör i kod. Så hur länge ska linjen finnas kvar? Vi kan väl göra oss en liten variabel för det där. Eh, <kör> beam Visible Time 0,2 sekunder exempelvis. Be invisible Time är lika med 0,2 floats ungefär så där lång tid ska den kunna vara så att säga. Här har vi ju enablat vår linje. Jag vill nu se till att allt eftersom tiden i spelet går vill jag då räkna ner tiden 0,2 sekunder ner till 0. Och är den 0 då ska linjen försvinna. Så hur gör vi då det? Ja, vi tar och eh, börjar med att räkna ner den här. Vi säger Be Invisible Time, minskar vi med time. .deltatime. Det var ju en bra funktion att använda för eh, varje gång som spelet tuffar på och update-funktionen slår i så kommer vi och helt enkelt att sätta igång och räkna ner den tiden. Om den då kommer ner till noll, då vill vi ju ta bort vår linje. Så vi säger att om den här beam Visible Time är mindre än noll, det vill säga vi har räknat ner den här fullt ut. Och I sådana fall vill vi ta bort linjen. Så vi säger myline.enabled är lika med false. Så där. Eh, det vi gör här är alltså att räkna ner tid och i den här så tar bort linjen efter en viss tid. Så. så vi räknar ner tiden och tar bort linjen om den har helt enkelt gått ur tiden. Vi ser hur det där ser ut. Så vi återvänder till Unity och trycker på play-knappen. Jag skjuter ett skott. Skottet syns inte. Skottet syns extremt snabbt. Vi får hoppa in för någonting. har vi gjort lite tokigt där tror jag. Hoppar in i koden igen. Missade en grej va? Eh, Vi räknar ner tiden. Och ta bort linjen om tiden är noll. Men vi nollställer aldrig tiden. Så när vi har ritat ut en linje får vi väl nog ta och säga att VIM eh, Visible Time är lika med eh, återigen 0,2 sekunder på det där sättet. Vi hoppar tillbaka och eh, testar nu. Spara min scen och trycker på play. Jajamensan. När jag trycker så är skottet kvar i 0,2 sekunder och sen försvinner helt enkelt skottet bort. Så när jag skjuter, vart jag skjuter, så kommer skottet att finnas kvar en liten stund och sen så försvinner skottet helt enkelt. Precis den effekten jag var ute efter. och Det vi har lyckats med nu är det otroliga att skjuta ner burkar och i och med att vi har lagt en Line Renderer på så kommer skottet som vi skjuter att visuellt synas också, det syns att vi har skjutit på grund av att vi skapar en Ray och sen så ger vi dessutom en Line Renderer Information om att skjuta ifrån punkten där vi är just nu, alltså Transon position och slutmålet för vår line är där i den punkt som vår Ray har träffat. Så det var precis det jag hade hoppats på. Tack så länge.